vet egentligen inte. Jag hoppas att det här kommer ordna sig. Ja, det kommer ordna sig. Det är skönt att komma till en ny stad liksom och bara för början. Äntligen. Jag kan inte fatta att du flyttar ända ner hit för min skull. Du vet att jag alltid finns där för dig. Så. Mm. Jag älskar dig. Jag älskar dig med. Nu? Är du i lägenheten? Nej, jag gör det. Men ni gjorde det innan. Ja, jag kom. Ja, jag måste dra, det var min syrra. Ja, vi ses. Jag ringer sen, bra. Ja, hejdå. Hejdå. Hej. Vad är det som har hänt? Jag vet. Jag tror jag börjar bli galen igen. Du förklarar vad det är som har hänt? Vi har stöttat dig till 100 hela tiden. Vad håller du på med? Vad jag håller på med? Fattar du inte den vattnen här? Vad som... I lägenhet! Det är ingen... Nej, du är fel på mig! Det... Jag trodde du ville bli frisk. Nej.
bilen. Alltså jag får inte på gång bilen. Funkar inte. Kan du kolla huven? Kolla huven. Det var en liten olycka. Vi är på väg. Tack. Nu får du... Jag ser skittrött ut på det. Men det är bra musik. Nej, du kan inte ha. Jag var där. Nej, var det. Nej, det var det. Har de kvar när du var där? Ja, alltså det gick hela vägen förbi. Nej, har de gått hem då? Nej, det går inte att prata. Mamma ringde igår. Nord. Ta den medicin du ska. Nej, det var inte bra. Mamma ringde igår. Nord. Och nu tar den medicin som du ska. Tar du en medicin som du ska? Medicin? Du måste vilja att det här ska bli bättre. Fattar du ingenting? Det vattnade min lägenhet! Nej! Mamma ringde igår. Hon tar du en medicin som du ska? Alltså jag orkar inte det här igen. André! Jag älskar dig. Jag älskar dig med. Nu kollar jag i, du vet, förra helgen. Ja. Funkar det eller? Va? Jag blir skitjobb. Alltså, någon som är riktigt bra kommer dit. Så hade jag glömt att du kommer dit. Ja, det hade varit värt. Ha ha ha.